här webbinariet när vi ska diskutera hur vi kan använda den stora återhämtningssatsningen som nu krävs för att bidra till att snabba på omställningen för att möta klimatkrisen och utarmningen av ekosystem och biologisk mångfald. Jag heter Karin Lexén och är generalsekreterare för Naturskyddsföreningen. Jag heter Johanna Sandahl och jag är ordförande i Naturskyddsföreningen. Vi står inför flera parallella kriser. Vi står mitt i coronapandemin. En pandemi som orsakar stort mänskligt lidande och som har försatt hela den globala ekonomin i en stor kris. Samtidigt så är klimatkrisen lika akut som någonsin och utarmningen av den biologiska mångfalden och våra ekosystem fortsätter i en rasande takt. De här kriserna har olika karaktär och måste delvis hanteras på olika sätt. Men det finns också gemensamma nämnare. En är att det är de svaga och utsatta som drabbas mest. En annan är att det krävs stora politiska beslut och kraftfulla prioriteringar för att klara av de här kriserna. Och detta visar också på vikten av motståndskraftiga samhällen. I det här seminariet så vill vi därför diskutera hur vi både kan möta den nuvarande krisen och hantera den och samtidigt se till att omställningen mot ett mer klimatsmart samhälle som också bidrar till friska ekosystem kan snabbas på. Ja. Och nu ska vi ha debatt. Med oss har vi ett antal miljö- och klimatpolitiska talespersoner från riksdagen. Det är Magnus Ek från Centerpartiet, Maria Gardfjell från Miljöpartiet, Magnus Manhammar från Socialdemokraterna, Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna och Jessica Rosenkrantz, Moderaterna, och Elin Segerlind från Vänsterpartiet. Vi har också Joar Forssell med oss. Välkommen, vi var lite nervösa att du inte skulle komma med. Men nu är du med, tror jag, från Liberalerna. Hej, välkomna allihopa. Vi ska alltså ha debatt. Vi kommer prata både om klimat och biologisk mångfald. Det kommer vara två pass. Jag kommer börja prata med er om klimat och sen kommer Karin in och har er debatt om biologisk mångfald. Vi kommer skifta lite här uppe. Det finns möjlighet att ställa frågor i chatten för er som sitter och tittar och lyssnar. Gör gärna det. Vi kommer lyfta upp era frågor så småningom här under den här kommande timmen och en kvart. Då ska vi dra igång med den allra första frågan och den handlar just om huruvida ni som riksdagspolitiker kommer ta den här chansen att använda återhämtningspolitiken för att ta oss ur pandemin och den kris som hänger ihop med det och samtidigt då snabba på den här omställningen för klimat och biologisk mångfald. Och nu kommer ni få en minut var på er att kommentera detta. Vi kommer försöka vara ganska strikta och avbryta er efter en minut. Det kommer bli mer tid så småningom att lägga ut texten kring både klimat och biologisk mångfald. Men vi börjar med detta. Kommer ni alltså ta den här chansen att använda återhämtningspolitiken för att hantera även kriserna om klimat och biologisk mångfald? Och jag ger ordet först till Magnus Ek från Centerpartiet. Varsågod, en minut. Ja, men det enkla svaret är ja. För att vi vill ju helst använda politiken så ofta vi kan för att hjälpa till att lösa klimatkrisen och gynna biologisk mångfald. Sen tror jag att det finns en risk att vi överskattar lite hur mycket just återhämtningspolitiken kommer att kunna bidra till det här. Och jag tror att det är för att vi tänker på det här lite mycket som en vanlig ekonomisk kris. Och i vanliga ekonomiska kriser så vill vi ju ofta liksom, vi vill stimulera en konsumtion. Men i den här krisen så har problemet varit att vi vet varför
Vi vet varför konsumtionen går ner. Och vi vet att det är relaterat till corona. Och då kan vi inte använda riktigt samma stimulansåtgärder. Utan det vi mycket har gjort, det är att försöka se till att företag och jobb kan övervintra. Så med tanke på det så tror jag att det är lätt att vi överskattar vilken möjlighet vi har att snabba på klimatomställningen i den här krisen. Men det kommer också öka framöver i den här krishanteringen. Och då vill vi gärna se till att vi är med och styr mot ett mer hållbart samhälle. Magnus Ek, då vänder vi oss till Joar Forssell från Liberalerna. Tack så mycket. Och jag får be om ursäkt för att jag är lite sen på mötet. Jag har lite teknikstrul som det kan vara. Men det korta svaret är såklart ja. Det kommer ju vara helt avgörande när vi rör oss ur den här krisen att också värna om klimatet i de satsningar vi gör. Det är också det enda rimliga. Vi visste någonstans att vi i framtiden kommer hamna i en lågkonjunktur. Nu kommer den lågkonjunkturen snabbare. Vi vet att en av de kanske få saker som staten ändå kan göra i ett sånt läge är ju att satsa på att till exempel bygga infrastruktur. Och i det här fallet så är det klart att den infrastrukturen behöver ju vara sån som är bra för klimatet. Inte bara inte dålig utan också driver frågan framåt, och det tycker jag är naturligt. Vi får inte glömma att klimatkrisen är ju en större kris än coronakrisen, men som den tar lite längre tid och är lite långsammare. Men det är klart att vi kan inte försöka lösa det ena utan att också tänka på det andra. Tack Joar Forssell från Liberalerna. Då går vi över till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Ja, hej allihopa. Det är självklart att vi ska använda den här situationen för att ställa om samhället. Jag tror att det finns stora förväntningar på oss politiker, både från miljörörelsen men också från näringslivet, att vi nu kan lösa två kriser samtidigt. Samtidigt så vill jag påpeka att vi är mitt uppe i coronakrisen. Det är väldigt många människor som är sjuka. Och väldigt många som också har anhöriga som har gått bort. Vi har en kris i vår välfärd med äldreboenden och liknande. Så det finns många utmaningar som vi politiker står inför. Men jag tycker att det är väldigt angeläget att lära av gamla misstag. När den finanskris som vi hade för drygt 10 år sedan var, så lyckades man inte göra de satsningar på miljön och klimatet. Tack, som Maria egentligen Gardfjell. Hade behövts då. Då vänder vi oss till Magnus Manhammar från Socialdemokraterna. Tack så mycket. Ja, självklart är svaret ja på detta. För oss är det här alltid en central fråga, givetvis nu också. Regeringen har precis inrättat ett klimatkollegie som består av 8 ministrar som säkert kommer jobba med den här frågan. Och ska man vara helt ärlig så gäller klimatfrågan, den gäller ju alla politikområden, och det är ju det vi måste jobba med. Sverige har redan tagit flera viktiga steg kring det här, och det gäller kanske inte att uppfinna hjulet igen utan faktiskt fortsätta på den vägen vi har och bara växla upp det betydligt mer. Vi har flera reformer som jag kommer till lite senare som jag tycker är värd att diskutera. Men det kommer att behövas teknikskiften. Det visar också nu när klimatutsläppen har minskat på grund av krisen, så visar att de kommer att öka väldigt snabbt igen. Och därför måste vi se till att vi måste ändra helt enkelt beteendet och ändra inte minst tekniken också som vi har i samhället. Så att vi kommer att satsa på detta, och det finns ett särskilt sekretariat som jobbar med det här klimatkollegiet nu i regeringen. Tack så mycket. Tack. Magnus Manhammar, Socialdemokraterna. Då går vi till Kjell-Arne Ottosson från Kristdemokraterna. Tack för det. Självklart ska vi ha den förhoppningen. Väldigt mycket stimulanspengar har ju frigjorts med uttalat mål att vi ska just satsa på omställningar. Samtidigt så bör det understrykas att vår värld nu är stukad. De aktörer som verkligen har chansen att göra det här för att de har musklerna, de kippar nu efter andan. Stora företag som verkligen kan gå före i teknikutvecklingen, de kämpar för sin överlevnad. Råvarupriser och energipriser faller, vilket då gör att det blir svårare för nya tekniker och äntra marknaden, och vi riskerar att falla tillbaka på olja och kol. Så subventioner för att främja deltagande av nya lösningar måste höjas om det ska vara lönsamt att komma in på marknaden. Sen så ser vi att det stora stimulanspaket, stimulanstillskott, är luriga
för att få en bra användning för. Vi har ju noterat en del av de projekt som regeringen har sjösatt har fått kritik just för att de är, ja, ska vi säga, svepande offentliga satsningar som inte riktigt klarar att träffa målen. Så sen ser vi ju globalt, alltså, ja, FNs toppmöte är inställt. Vi hoppas att det kan bli 2021 och så stoppar jag där. Kristdemokraterna, då vänder vi oss till Jessica Rosenkrantz från Moderaterna. Tack. Ja, men jag får säga som övriga talare att självklart så ska vi använda den här krisen också för en grön omställning. Och jag tror att det ligger ett stort ansvar på många av oss nu att hålla i både klimatmål och ambitionen om att ställa om. Vi ser hur både länder men också partier runt om i världen snarare vill använda krisen som en anledning att skjuta på allt viktigt klimatarbete. Och då tror jag det är viktigt att vi säger det precis motsatta, det vill säga kriser är ett bra tillfälle att dels tänka i nya banor, men också måste vi generellt nu hålla i. Med det sagt så tror jag att det största hotet kanske mot klimatarbetet, det är just att ekonomin fortsätter att sikta och jobb försvinner. För det ser vi nu i den akuta krisen. Och där tror jag att fokus måste ju vara på att få igång ekonomin igen så att vi överhuvudtaget kan börja prata klimat igen. För nu är ju samtalsdebatten någon annanstans och med rätta. För som Maria var inne på så här och nu måste ju liv räddas och jobb säkras. Men jag tror att i omställningen så måste vi hålla fokus på klimat. Tack för det, Jessica Rosenkrantz, Moderaterna. Då är det Elin Segerlind från Vänsterpartiet. Ja, och jag svarar ju såklart också ja på den frågan, för under coronakrisen nu så ser vi ju att utsläppen minskar. Men det är ju inte den här formen av omställning vi vill se, utan vi vill ju se liksom en mer långvarig omställning. Nu minskar utsläppen på grund av att samhällen stängs ner, inte på grund av att samhället ställs om. Och det är den här omställningen vi måste ha till. Så när vi nu pratar om att liksom kickstarta samhällen igen, få igång ekonomin, så är det klart att vi måste ha klimatet och hela den processen med oss. Det är ju helt befängt liksom att tänka sig att vi skulle gå tillbaka till, hitta tillbaka till det här normala man pratar om. Ja, men det normala funkade ju inte, så vi måste ju då på något vis hitta ett nytt normalt som tar oss framåt. Liksom. Varför gå bakåt i det här läget? Tack, Elin Segerlind från Vänsterpartiet. Och med det så lämnar jag över till dig, Johanna. Ja, precis. Och nu ska vi borra oss ner lite specifikt i klimatfrågan som ju alla ni nämnde. Och vi vet ju allihopa att vi står inför stora utmaningar globalt. Vi står också inför stora utmaningar i Sverige. Det klimatpolitiska rådet konstaterar att vi har mycket kvar för att klara det långsiktiga målet om netto nollutsläpp till 2045 som riksdagen har antagit. Och då är min fråga till er, och ni kommer få möjlighet att svara allihopa. Vilka satsningar eller åtgärder som både skapar jobb och sysselsättning och bidrar till minskade utsläpp och klimatomställning skulle ni vilja se som viktiga delar av återhämtningspolitiken? Och nu kommer jag gå i omvänd ordning så att jag börjar med Elin Segerlind från Vänsterpartiet och därefter är det Jessica Rosenkrantz från Moderaterna. Elin, du får börja. Okej, tack så mycket. Ja, det finns ju, tänker jag, en massa saker man vill göra för både ställa om då liksom post-corona och för klimatet. Några saker vi har fokuserat mycket på just nu, det handlar ju om transporter och minska utsläppen därifrån, där man kan se att det är jättebra tillfälle att satsa på till exempel utbyggnad av järnväg. Så, alltså för vi åker mindre och reser mindre nu, så det är ett bra tillfälle att göra det. Man kan också tänka sig alltså det här med förnybara energi, alltså se till att passa på att utbilda folk, ställa om så att vi har personal till att ta hand och liksom verkställa den här omställningen sen som vi behöver för klimatets skull då. Så att det är väl några delar. Sen så finns det ju annat som kanske inte är så praktiskt, utan det handlar ju om att fasa ut klimatskadliga subventioner när vi nu väljer då vad vi ska satsa på framöver. Då så också ta bort subventioner som finns i form av skattelättnader för fossil industri och så vidare. Och istället lägga de pengarna på grön teknik och grön industri som för den utvecklingen framåt. Tack så mycket, Elin Segerlind.
Då går vi till Jessica Rosenkrantz från Moderaterna och därefter Kjell-Arne Ottosson från Kristdemokraterna. Då är det så att ditt ljud inte är på, tror jag. Så där, hör ni mig nu? Det gör vi. Vad bra. Jo, vi vet ju att våra stora utsläpp kommer från industrin och från transporterna i Sverige. Så från Moderaternas sida tror vi att vi behöver jobba fokuserat med de områdena. Och det kan handla om till exempel tillståndsprocesser när det gäller industrin. Vi ser att många företag nu vill göra miljösatsningar. Ta SSAB till exempel, som vill producera stål utan kol. Använda vätgas istället. Då vet vi att ska det bli verklighet så krävs ungefär en elanvändning som motsvarar en tiondel av Sveriges elanvändning idag. Det vill säga det krävs enormt mycket el. Då behövs tillståndsprocesser snabbas på så att företag kan både få elnät och andra investeringar på plats som behöver göras för att ställa om sin verksamhet. Och här är ju industrin på tårna och har presenterat färdplaner inom ramen för fossilfritt Sverige som politiken behöver understödja. Och sen när det handlar om transporter så ser vi att elektrifiering är en del av svaret. Där behöver vi satsa på att bygga ut laddinfrastruktur så att fler människor vågar köpa en elbil. Men det handlar också, åtminstone här och nu, om att använda biodrivmedel. Och då behöver vi dels ställa hårdare krav på inblandning av biodrivmedel både i våra bilar och i våra flygplan. Men vi behöver också möjliggöra för produktionen av biodrivmedel på ett hållbart sätt så att vi faktiskt har någonting att blanda i våra tankar också. Så att industri och transporter tror jag behöver vara fokus tillsammans med en satsning på också koldioxidlagring som ett komplement. Tack. Och sen sist men inte minst så att fortsätta utveckla det europeiska samarbetet också. Tack så mycket Jessica. Då är det Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna och därefter Magnus Manhammar, Socialdemokraterna. Tack för det. Och det är ju mycket av de sakerna som vi tänker på, det är ju redan presenterats. Men oavsett, jag skulle vilja börja med att citera Riksrevisionen. I de här satsningarna så ska vi utgå från det problem som ska lösas. Och att vi, ska vi se nu, och begränsar omfattningen till åtgärder på områden där andra styrmedel saknas eller är svaga. Och jag tänker det är en bra ledstjärna att ha i omställningen. Och det är ju precis som Jessica sa, som vi har tryckt på just det här. När det gäller för industrins del så handlar det ju om att ha en trygg och säker elförsörjning. För det blir mer elektrifiering både i industrin men vi ser det även i samhället i övrigt. Det handlar om tillståndsplikt. Och vi har ju ett tillkännagivande i frågan om grön gräddfil som vi nu måste få igenom för att vi ska få enklare tillståndsprövningar. För industrin med så är ju CCS eller koldioxidlagring oerhört viktigt och det är någonting som vi verkligen vill satsa på. För vår biltrafik så är ju elektrifiering en del, men sen är ju biobränsle eller för flyget av biojet den andra delen. Och det är ju lite tråkigt att ett skogsland som Sverige idag importerar rester ifrån hamburgerrestauranger i Kalifornien för att göra biobränsle till flyget som bland annat används på flygplatsen i Karlstad istället för att använda skog eller rester av skog i alla fall som vi kan använda. Tack. Sen så har vi reduktionsplikten som vi kanske kan ta en annan gång. Ja, härligt. Tack så mycket Kjell-Arne Ottosson från Kristdemokraterna och då har vi Magnus Manhammar, Socialdemokraterna och därefter Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Tack. Jag tycker det är viktigt att betona som jag tycker alla gör här att det här är ett väldigt bra tillfälle att göra viktiga investeringar. Vi har en klimatkris och vi har nu en ekonomisk kris på grund av coronakrisen och låt oss använda de två kriserna till att göra en lösning. Det är grön, hållbar tillväxt och skapa ett hållbart samhälle på riktigt. Några enkla lösningar, eller enkla, men bra projekt som vi redan har som vi bör jobba vidare på, det är Industriklivet. Precis som Jessica Rosenkrantz nämnde här så har ju det bland annat legat till grund för det här hybridprojektet då, stål utan kol, som SSAB har jobbat med ihop med Vattenfall och LKAB. Bara det projektet har möjlighet att minska Sveriges utsläpp med 10%, bara det projektet, och Finlands utsläpp med 7%. Klimatklivet är ett annat mer regionalt mindre projekt som vi har haft ute med hundratals olika intressenter. Det har också minskat ungefär klimatutsläpp med 3% per år. Och också varit en bra. Vi kan växla upp det och göra det ännu bättre och se de felen vi gjort och göra det ännu klokare. Så sådana saker. Vi ska satsa mer på solceller såklart. Även vindkraft är viktigt och skapa förutsättningar för det. Uppe i Piteå nu så byggs det en vindkraftspark som har, när den är färdig,
samma kapacitet som kärnkraftverk. Så att det händer mycket. Låt oss fortsätta jobba på de här grejerna så kommer det bli bra. Tack. Tack så mycket. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Och därefter är det Joar Forssell, Liberalerna. Yes. De åtgärder som behövs är ju naturligtvis väldigt många. Men jag vill ändå börja med att förra veckan så tog vi ett historiskt beslut i riksdagen. Vi fick vår första klimathandlingsplan. Och det är ju enormt bra timing naturligtvis att ha en klimathandlingsplan med ett brett stöd i Sveriges riksdag på plats när vi ska påbörja arbetet. Med allt från de kända gamla åtgärderna med industriklivet, klimatklivet och sådana saker. Men också väldigt mycket nya åtgärder kopplade till transporter och energi och så. Jag tror att vi måste också skala upp arbetet på EU-nivå. Där tycker jag att den gröna given ändå är väldigt lovande. Och jag skulle vilja särskilt lyfta upp ett område som jag tycker behöver komma in i den här debatten. Och det är frågan om jordbruket. Där vi nu behöver ha en satsning på from farm to fork med mer ekologiskt jordbruk och mindre bekämpningsmedel och satsningar på att få ett mindre sårbart jordbruk här i Sverige. Det här är en fråga där klimatfrågorna går hand i hand med väldigt många andra miljömål. Och jag tycker att det är väldigt viktigt nu att vi inte ser klimatfrågorna för sig utan att vi ser helheten i miljöarbetet framåt. Tack, och Jag vill särskilt lyfta fram nu då att vi behöver få ett nytag på vår livsmedelsstrategi med en starkare självförsörjningsförmåga. Tack så mycket Maria Gardfjell. Joar Forssell från Liberalerna och därefter Magnus Ek, Centerpartiet. Tack så mycket. Och jag kan väl börja med att ta vidare. Det är mycket som bra som har sagt. Men börja med att ta vidare på senaste talen. Det är klart att EU kommer att ha en jätteviktig roll. Och det vill ju till att vi nu när EU också kommer ha en massa stöd för att lyfta oss ur den här ekonomiska krisen som corona innebär, så behöver man ju ställa krav på klimatet. Jag är till exempel öppen för att om vårt det kommande svenska försöket med gröna obligationer, om det blir lyckat, kanske man kan tänka sig ett liknande försök på EU-nivå för att ge ett exempel på vad man skulle kunna göra mer förutom att ställa krav. Sen tänker jag också på det som handlar om att slopa subventioner till fossilt. Det är ju helt orimligt att vi subventionerar i olika branscher sådant som är dåligt för klimatet. Det kommer också vara viktigt att, för det är inte bara politiken som satsar oss ur krisen, utan det är också så att människors egna ekonomiska aktivitet driver på både negativ klimatförändring men kan också driva på förbättring. Och då kommer det vara viktigt att en kommande skattereform blir tydligt grön. Att den verkligen styr åt ny innovation, att den styr åt grönare konsumtion och så vidare. Så att det inte bara blir den ekonomiska aktivitet som kommer från politiken, utan det också blir den ekonomiska aktivitet som kommer från folk i allmänhet som driver på för en grönare värld. Och den sista saken är att det klimatsmarta tänket behöver ju vara integrerat i alla investeringar som vi gör, så att det inte bara blir lite som duktiga klimatprojekt här och var som ska vara med och lyfta oss ur den här krisen, utan att man tänker på det i alla stora investeringar som görs för att helt enkelt kickstarta ekonomin efter coronakrisen. Tack så mycket. Tack. Joar Forssell från Liberalerna, och då är det Magnus Ek, Centerpartiet. Men tack så mycket. Jag tror ändå att det är viktigt att vi inte glömmer bort att frågan är ställd och som återhämtningspolitiken kommer att rulla, så handlar det här också om att faktiskt få tillbaka jobb och se till att det är jobb som människor kan ta. Och jag tror att det ligger en bra grund både i januariavtalet och i det som kommer i budgetarna nu. Alltså en flexiblare arbetsrätt, en bättre förbättrad matchning och utbildning. Det är mycket det som det kommer att talas om. Det som vi behöver föra in om vi vill ha liksom lite extra miljö- och klimatpolitik på det här, det är också de åtgärder som ger nya gröna jobb. Där har vi ju en grund att ta nu. Dels i det gröna avdraget. Alltså, fick vi rotavdraget förra klimatkrisen, så är jag ganska glad att det kommer ett grönt avdrag den här gången. Som både faktiskt skapar jobb ute i landet, men också gör att enskilda kan ta de här klimatinvesteringarna. Det finns fler sådana spår att köra på.
Och nu är vi ju både genom EUs nya gröna giv och januariavtalet här i Sverige på igång att faktiskt flytta fram positionerna vad det gäller cirkulär ekonomi. Där finns det potential för ganska mycket nya jobb i hållbara företag som också lever på hållbara affärsmodeller. Men där måste vi vara aktiva om, så vi också vill att de jobben ska växa fram som en del av återhämtningen. Så det är därför att vi har ganska mycket att göra, förutom det som har sagts tidigare. Självklart ska vi investera i infrastruktur också, framförallt i grön infrastruktur. Självklart så gäller det att växla upp ambitionerna här. Men jag tror att vi kommer att ha utmaningen att se till att vi håller i och inte växlar ner heller. För att det kommer att vara tuffa prioriteringar de närmaste åren. Och det kommer inte vara självklart att vi får nya kraftiga satsningar på miljö och klimat. Utan då gäller det dels att kunna hålla i ambitionerna där. Men också att kunna visa när gör det faktiskt nytta för ekonomin. För det saknar vi inte exempel på. Tack så mycket, Magnus Ek, Centerpartiet. Jag tycker det låter som att ni är liksom ganska överens här. Att det ska till en massa satsningar som får oss ur den här pandemin med jobb och sysselsättning, men också satsar i omställningen. Frågan är ju då när det kommer till de lite mer konkreta kraven. Vad ska man ställa för krav för att få stöd i en återhämtning? Och Klimatpolitiska rådet skrev för den 11 juni tror jag det var, ett brev till regeringen med tankar om detta. Vad är rimligt? Hur kan man kombinera omställningspolitiken eller återhämtningspolitiken med omställningen? Och inom klimatrörelsen har vi precis nyligen enats om ett antal punkter som vi tycker är rimliga, som ligger ganska mycket i linje med det som Klimatpolitiska rådet säger. Och jag vill nu visa de här punkterna. Och ska vi se om vi kan få upp dem. Och kommer att fråga er politiker vad ni tycker om detta. För att det är ju så att jag hör ju här från er att ni alla är liksom på bollen. Det behövs omställning, det behövs återställning och detta ska kombineras. Men när det kommer till att ställa krav. De fem punkter som vi har enats om handlar om för det första inga stöd till klimatskadlig verksamhet. Det vill säga åtgärder som på ett kraftfullt sätt ökar utsläppen eller ytterligare låser in samhället i fossilberoende. De ska inte genomföras. För det andra då att vikten av att analysera påverkan på klimatutsläppen. Innan större åtgärder, återhämtningsåtgärder sjösätts så är det förstås viktigt då att göra en snabb analys av åtgärdernas enskilda och samlade effekt på utsläppen på kort och på lång sikt. Så analysera påverkan på klimatutsläppen tycker vi är viktigt. För det tredje, att vi måste säkra uppföljning och efterlevnad. Det vill säga när åtgärder har väl genomförts så är det centralt att uppföljningen görs vad gäller effekten på utsläppen. För det fjärde då, premiera verksamheter som styr i rätt riktning. Stödja sådana verksamheter som ökar möjligheten att nå klimat- och miljömål och gör samhället mer motståndskraftigt och långsiktigt hållbart. De bör premieras. Och för det femte, att samtidigt då inte åsidosätta rättsprinciper, miljöprövningar och andra miljömål. Miljöprövningar, det var flera av er som nämnde här, tillståndsprocesserna som ju självklart all anledning att gå fort, men det får inte slarvas med, menar vi med den här punkten. Det måste vara hög kvalitet och det måste finnas en demokratisk insyn och ett demokratiskt inflytande som garanteras. De ska alltså vara med åtgärderna som i klimatets namn måste vara samstämmiga med övriga miljömål. Och nu kommer jag fråga er politiker, ställer ni upp på de här fem kraven? Är det rimliga krav att ställa när vi ska återhämta oss ur denna pandemi och sysselsättningskris som kommer i dess spår? Och nu tar jag en annan ordning. Jag börjar med Magnus Manhammar från Socialdemokraterna och därefter Kjell-Arne Ottosson. Tack så mycket. Mycket bra krav, tydliga krav som vi såklart också ställer upp på. Det första handlar ju om just klimatskadlig verksamhet, att det inte bör få något stöd. Det bör ju vara en given fråga nu för tiden. Nu är det ju en hel del klimatskadlig verksamhet som ändå får stöd både i Sverige och i världen. Och det handlar ju om att fasa ut den klimatskadliga verksamhet som finns helt enkelt så snabbt som möjligt.
Så det där är extremt viktigt. Egentligen alla punkterna kan jag tycka, jag skrev upp en del grejer på alla punkterna. Det finns egentligen ingen som mycket av det görs redan enligt den klimatlagen som vi har. Så det gäller egentligen bara att leva upp till klimatlagen som faktiskt då riksdagens partier, de flesta av riksdagens partier står bakom helt enkelt. Tack. Det är, tack. Tack för det, Magnus. Kjellan Ottosson, håller du med? Ska vi använda de här kraven, tycker du? Ja, men det ska vi göra. Alltså, samtidigt så är det jätteviktigt att vi tänker oss för. Så vi inte bara gasar på och sen missar vi någonting på vägen. Vi ska ju verkligen gå före som goda exempel. Vi ska vara goda förebilder och kunna visa att det här håller i omställningen. Så ska vi kunna göra det på ett hållbart sätt. Och då måste ju vi kunna få med oss resten av världen i det här. Därför är det jätteviktigt att vi inte gör några misstag på vägen, utan att när vi antar de här punkterna som du hade på din slide där, så är det jätteviktigt att vi inte bara blint gasar på. Vi måste tänka på vägen. Tack så mycket. Då är det Jessica Rosenkrantz, Moderaterna, och därefter Elin Segerlind, Vänsterpartiet. Tack. Men jag tycker att det är, i stort är väldigt bra punkter när det handlar om att analysera påverkan på utsläppen och också säkra uppföljning, så är det en synpunkt som Moderaterna har fört fram länge, inte minst kopplat också till den klimatpolitiska handlingsplanen, där det i grund och botten är väldigt bra att nu den här regeringen och kommande regeringar ska lägga fram handlingsplaner för hur vi ska nå våra klimatmål. Men då måste också vi kunna visa från politikens sida och regeringen ytterst i sin handlingsplan om de åtgärder man vidtar har effekt för klimatet eller inte. Och det har ju tyvärr inte den här handlingsplanen från regeringen innehållit. Jag tror att det är viktigt i klimatpolitiken generellt att ställa krav just på effektredovisning och uppföljning. Så det tycker jag är väldigt bra att man lyfter på den här listan. Sen då, för att ändå problematisera kanske, så att vi inte alla bara låter som att vi är överens om allting. Det här med inga stöd till klimatskadlig verksamhet, det är ju grund och botten en bra ingång. Sen är ju frågan hur man definierar klimatskadlig verksamhet. Och jag tror ju till exempel, eftersom det nämns bland annat infrastruktur för flyg och infrastruktur för väg, att jag vill ändå skicka med att vi från Moderaternas sida, vi tycker att det är väldigt viktigt att fokusera på att ställa om snarare än att stänga ner när det gäller både flyg och vägtransporter. Vi ser ju att det finns utredningar om krav på inblandning av biobränsle för flyget som inte har blivit verklighet än, fast det finns en färdig utredning på regeringens bord. Så att vi vill ju att man snarare snabbar på kraven på både flyg och väg, men inte nödvändigtvis säger nej per automatik till vare sig flyginfrastruktur eller väginfrastruktur. Tack så mycket, Jessica Rosenkrantz, Moderaterna. Elin Segerlind, Vänsterpartiet, och därefter Magnus Ek, Centerpartiet. Nu har du din mick avstängd, verkar det som. Ja, förlåt, jag tryckte för dåligt. Nej, men jag tycker att det är roligt att vi helt plötsligt tycks vara så väldigt överens om de här sakerna. Det upplever jag ju väldigt sällan annars. Men alltså, för oss är det helt oproblematiskt att ställa oss bakom de här punkterna, att sluta liksom stötta klimatskadlig verksamhet. Det är ju någonting vi vet att vi måste göra. Ska vi göra en omställning och ställa om samhället, så är ju det här en avgörande del i det arbetet, så att säga. Och då kan man ju också då ta det och lägga då på och premiera, som ni var inne på, de näringarna och den omställning då som istället ger gröna jobb och liksom klimatsmart energi och järnväg och så. Och titta nu på flyget till exempel, som vi var uppe till diskussion igår. Nu lägger man in flera miljarder i liksom satsningar på flyget istället för att lägga det på järnväg. Det tycker vi är ju en helt felaktig och helt orimlig satsning. Och det är ju ett exempel liksom på hur man istället då skulle kunna ställa om och fokusera på det klimatsmarta istället för på det fossila. Tack så mycket, Elin Segerlind, och då är det Magnus Ek, Centerpartiet, och därefter Joar Forssell, Liberalerna. Jag kände precis samma sak som Magnus Manhammar och flera andra när jag läste de här innan seminariet, att det här är principer som jag absolut kan skriva under på, som jag inte känner att jag har några problem med. Sen är det ju så att djävulen bor i detaljerna, och ska man vara då ärlig så är det vissa saker. Till exempel så är vi ju brett i riksdagen eniga om att vi vill se gröna spår och ha en tillståndsprocess som blir snabbare. Och där är jag inte säker på att vi är överens om alla detaljer i det där med det som jag har tagit från Naturskyddsföreningen. Men vi tror jag är överens om de stora breda detaljerna här. Det som kommer bli utmaningen, det kommer ju bli
hur vi genomför återhämtningspolitiken i EU. Och det är lite spännande, för många av oss kommer gå vidare från den här debatten till att diskutera just det här i riksdagen senare idag. Och där tror jag det är jätteviktigt att Sverige också tydligt står fast med en del saker som rimmar med de här principerna. Till exempel att EUs återhämtningspolitik dels inte ska inledas med rakt klimatskadligt, men faktiskt också ska ställa krav på bindande utsläppsmål framåt. Att den gröna given gör samma sak. Och där, det tror jag inte är kontroversiellt i den svenska riksdagen. Men där måste vi se till att vi har en svensk linje och faktiskt tar det EU också. Så en del av de här sakerna som vi tycker är självklara är inte självklara vidare i unionen. Tack så mycket, Magnus. Då har vi Joar Forssell, och sist ut i den här rundan är sedan Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Tack så mycket, och även jag ställer upp i de här grundprinciperna. Och sen så är det såklart så att man måste definiera dem och på olika sätt diskutera vad de betyder om man konkretiserar dem. Några saker som jag uppskattar att ni konkretiserade dem i de texter som vi fick ut här innan debatten, är att ni både lyfter in biologisk mångfald tillsammans med klimatet, att ni pratar om de två sakerna samtidigt, men att ni också pratar om strukturer och regelverk och som jag uppfattar det ekonomiska systemet runt omkring, för det är det som kommer vara styrande. Ta det här med rättssäkerhet när det kommer till tillståndsprocesser. Där är ju egentligen vi överens, flera av oss i panelen, om att vi behöver snabbare processer för att kunna få till stånd, bygga saker som är bra för klimatet helt enkelt ytterst. Och idag är det ett problem att de processerna uppfattas som rättsosäkra ibland, därför att man inte vet hur bedömningen ska göras i förhand och så vidare. Så det är ju också ett sätt, det kan ju låta som, och det låter som att vissa tolkat som att det här skulle vara någon, alltså att det här skulle kunna stoppa upp rättssäkerheten. Alltså att rättssäkerheten skulle kunna stoppa upp, men snarare är det tvärtom, att processerna behöver ju bli rättssäkrare samtidigt som de blir snabbare. En sista sak är ju att det kommer ju, en svår sak kommer ju vara att dra av plåstret och sluta subventionera sånt som är dåligt för klimatet. Och där är vi ju inte alltid överens. Till exempel när det gäller sån bränsle som skadar klimatet, som används i arbetsmaskiner i jordbruket, där vill vi ta bort de subventionerna. Alla partier vill inte det. Så det är klart att vi är inte överens om allting när det väl konkretiseras i politik. Däremot är ju de här grundprinciperna, är ju, hoppas jag, självklara för alla svenska politiker som ställer upp på våra svenska klimatmål. Tack så mycket. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Tack. Det här är ju bra principer, och jag måste ju ändå säga det att jag också är väldigt glad att de allihopa här i panelen verkar gilla de här fem principerna. Men nu handlar det ju om att gå från ord till handling och se till att inte bara vilja utan också kunna. Och jag tror att vi har ett stort arbete framför oss i politiken att faktiskt nu säkerställa att klimatlagen kommer in i alla politikområden. Vi vet ju att vi behöver se över miljöbalken. Vi behöver också se över annan lagstiftning för att säkerställa att klimatet faktiskt prioriteras och att vi politiker har de verktygen som vi behöver, både på statlig nivå men också på regional och kommunal nivå. Jag tycker särskilt att den här punkten om att premiera verksamheter som ligger i framkant är väldigt viktigt, för att det behövs nu väldigt mycket goda exempel. Och här har vi ju verktyg som Klimatklivet till exempel, och vi kan behöva utveckla de verktygen och att också bli mer överens om hur sådana här verktyg ska utvecklas och hur det ska komma in i politiken på allvar verkligen med klimatomställningen. Tack så mycket, Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Då är det så här att vi har fått in ett antal frågor från publiken, och jag välkomnar nu upp Karin Lexén alldeles snart. Under tiden så kan jag be er att ställa en, eller ska svara på ja eller nej helt enkelt, på en väldigt enkel fråga. Det här med subventionerna har ju kommit upp flera gånger, några av er har nämnt dem, och nu kommer ni bli frustrerade, för ni kommer inte få säga någonting utan bara räcka upp handen på en rak fråga. Räck upp handen, det är ett ja om ni håller med, i annat fall så sitter ni still. Och då är min fråga, ska höstbudgeten innehålla rejäla kliv för avskaffande av klimatskadliga subventioner? Upp med handen om ni håller med. Ja, det är härligt. Vi har en riksdagsmajoritet. Nu kommer Karin Lexén upp här och ska dra några frågor som har kommit in från publiken.
Och nu kommer vi rikta de här frågorna till en av er. Antingen så har frågeställaren i fråga just riktat det till er, eller så bestämmer vi. Vi hinner inte att alla svara på alla frågor, men vi vill få med många frågor. Karin. Tack så mycket för det, Johanna. Och vi har mycket riktigt fått några frågor från publiken. Och det är faktiskt så att vi kommer rikta de här frågorna till flera av er, därför att de är ganska grundläggande. Och den första frågan är, ska klimatlagen ändras så att det blir en riktig lag med sanktioner? Och jag skulle vilja ställa den frågan till Joar Forssell från Liberalerna. Och sen kommer jag ställa samma fråga till Magnus Manhammar, till Jessica Rosenkrantz och till Maria Gardfjell. Men först Joar Forssell från Liberalerna. Sådär, sorry, jag fick inte ljudet att funka. Tack för en jättebra fråga. Jag är inte säker på att det är just klimatlagen som behöver ändras på det sättet. Jag är inte heller per se emot det. Jag tycker däremot att det är klart att det behövs riktiga juridiska följder ifall man inte gör vissa saker som är bra för klimatet, eller snarare ifall man gör sånt som är dåligt för klimatet. Det kan finnas andra lagar man kan ändra på det sättet. Det kan vara så att vi behöver göra det på EU-nivå så att det finns sanktionsmöjligheter från någon annan, så att av juridiska skäl så är det rimligt att man kan dela upp ansvaret på det sättet. Sen tänker jag också att vi behöver se till att sprida de sakerna som finns i klimatlagen till fler länder. Så det är ju också ett skäl till att det skulle kunna vara en metod. Behöver vi idag göra det? Ja, jag tycker att vi idag behöver få följder. Den stora fördelen med klimatlagen är att vi får politiska följder. Och det är klart att om man vill ge sanktioner till de politiker som inte sköter sig, som inte gör det som behövs göras för att rädda klimatet, då är ju egentligen det bättre med politiska sanktioner. Det får vi ju redan som det är idag av klimatlagen. Tack för det, Joar Forssell från Liberalerna. Då vänder jag mig till Magnus Manhammar från Socialdemokraterna. Tack för frågan. Mycket viktig och bra fråga. Så verkligen tack för den. Det kan vara så på sikt att det kan behövas bli så. Men tills dess så måste vi se till att vi ska försöka leva upp till den lag vi ändå har tagit. Och det är upp till oss alla att leva efter det helt enkelt och jobba med det. Och där tycker vi kan se till goda exempel. Jag tycker att Tyskland som land är ett väldigt gott exempel när det gäller att jobba med den klimatlagen de har. Där jobbar de på ett mycket bättre sätt än vad vi gör med alla sektorer, alla egentligen politikområden. De jobbar med sektorvisa mål, både då med politik, näringsliv, civila samhället tillsammans för att verkligen följa upp de här målen varje år. Och följer man inte upp målen så måste man leva upp till varför och vad man ska göra för att följa upp dem nästkommande år. Och på det sättet borde vi jobba betydligt mer här i Sverige. Nu är det lite ibland, tyvärr, vi gör ett bra jobb, men det är fortfarande lite grann lättnadsbekännelse generellt i Sverige. Vi måste leva upp till det mycket mer. Jag tycker att Tyskland visar vägen. Så kanske det sättet först. Tack för den frågan. Jag ska vända mig till dig, Jessica, alldeles strax med en alldeles specifik fråga. Så att du kan släppa den här frågan. Jag vänder mig till Maria Gardfjell från Miljöpartiet med samma fråga. Ska klimatlagen ändras så att det blir en riktig lag? Sen kommer jag återkomma till dig, Jessica, med en annan fråga. Klimatlagen är en riktig lag, men jag förstår frågan därför att det är väldigt frustrerande för många i miljörörelsen att det beslut från Omprim som kom igår från Mark- och miljödomstolen, att det blev ett så negativt besked. Och det här visar ju på att klimatfrågorna har inte tillräckligt hög status i den övriga lagstiftning som vi har, och det är ju klimatlagens uppgift och klimathandlingsplanens uppgift att säkerställa att nu all lagstiftning ses över. Det kan ju ta viss tid att alla sektorer verkligen börjar arbeta med klimatfrågorna på allvar, så att säga, att man också genomför politiken. Och det kan ju kännas ytterst frustrerande att man kanske vill ta en snabb genväg här med att ändra klimatlagen. Men jag tror att nu har vi påbörjat arbetet, och det är oerhört viktigt att vi har en bred och stor uppslutning också bakom klimatlagen som vi faktiskt har i svensk riksdag. Tack för det, Maria. Vi har också en kommentar kring
Prems utbyggnad och beslutet igår eller utlåtandet från överdomstolen igår. Men jag vill vända mig till Jessica Rosenkrantz från Moderaterna med en direkt fråga apropå det du sa förut. Och då är frågan så här, menar du att vi ska återgå till att flyga som innan till dess att vi får 100% förnybara drivmedel i flyget? Hur länge blir det i så fall? Tack för frågan. Nej, men jag menar det jag sa. Alltså, vad ska vara fokus när det gäller vår klimatpolitik för transporterna? Och då tror jag att fokus i mycket högre utsträckning än idag behöver vara på att ställa om. Jag tycker absolut att det finns all anledning för varje enskild person att välja ett klimatsmart alternativ när man reser. Och kan man ta tåget så är väl det utmärkt. Men det som driver Moderaternas politik för flygets omställning är inte primärt att alla människor ska sluta flyga, utan att ställa ökade krav på inblandning av biobränsle, premiera forskning för elflyg eller andra klimatsmarta tekniker. Och det vore väl en sak om politiken sa: vi har redan försökt med allt detta, men det går inte. Problemet är ju att politiken släpar ju efter. Alltså i ett helt år har Maria Wetterstrands utredning om krav på inblandning av biobränsle legat hos regeringen utan att den har blivit verklighet. Så vi vill ju se mer fokus på att ställa tuffare krav på flyget i omställningen, inte primärt att stänga ner. Jag är säker på att alla ni andra skulle vilja kommentera det här, men det kommer ni inte att få, utan ni ska få en fråga till, några av er. Och det är en fråga innan vi går över till mer specifika frågan om biologisk mångfald. Men en sista fråga till Centerpartiet och Vänsterpartiet. Sveriges klimatmål räcker inte för att uppnå Parisavtalet. Behöver målet skärpas, Magnus Ek från Centerpartiet? Svar ja. Alltså det är inga konstigheter med det. Vi skulle helst vilja se att vi också kan vara på riktigt ett globalt föredöme här. Och jag är jätteglad att vi fick en skärpning av våra klimatmål under förra mandatperioden. Och jag är jätteglad att vi fick en klimatlag på plats som gör att vi kommer ha ett tryck på det här även framåt. Den hade kunnat vara mer perfekt än också. Men vi ville ju redan i de förhandlingarna att det skulle vara hårdare klimatmål. Och det har ju någonting som jag hoppas att vi kan återkomma till. Men det viktiga nu, det är också att se till att vi kan klara av att leverera på de mål vi har satt upp. Och vi kan ju kolla på de övriga miljömålen som vi jobbat med under lång tid, där vi inte har klarat av att nå målen som vi själva sätter upp för oss. Och det här tror jag är en verklig fara nu, att sätter vi upp mål och inte klarar av att leverera emot dem, då kommer det också vara väldigt svårt att säga att vi ska skärpa dem. Och framförallt så blir det ju meningslöst om vi inte uppnår dem. Du leder oss väldigt snabbt över till frågan om biologisk mångfald, för där har vi många miljömål som vi inte klarar av att leva upp till. Men jag ska låta Vänsterpartiet och Elin Segerlind få svara på den frågan också. Behöver vi skärpa klimatmålet? Ja, det behöver vi göra, och ju längre tid vi tar på oss för att liksom nå våra mål, desto mer kommer vi behöva skärpa dem. Det är ju liksom någon form av naturlig spiraleffekt av vårt agerande, så att säga. Och det visar väl också så här att vi kan ju sitta här och prata och alla säger ja, det är så viktigt med de här, ta bort de här klimatskadliga subventionerna, det är så viktigt att ställa om, men så länge vi inte gör det så spelar ju faktiskt målen absolut ingen roll. Utan det är ju agerandet, vad vi gör i praktiken i riksdagen sen och på andra platser i samhället som kommer spela roll och ha betydelse. Så att jag menar, ibland så känns det som att ja, men vi använder också de här målen som någon form av cover, liksom som någon form av täckmantel för att liksom kunna prata om de här sakerna. Men när det väl kommer till kritan och när vi sen sitter och ska ta beslut på, om det är så i utskottet eller i kammaren eller på EU-nivå eller så, vad den är, då vill vi inte, för vi vill inte ändra oss, vi vill inte ställa om och vi vill inte sluta flyga och vi vill inte sluta äta vårt kött. Tack Elin Segerlind, vi behöver gå från ord till handling, både i riksdagsbeslut och i praktisk handling, hör jag dig säga. Det håller naturligtvis Naturskyddsföreningen helt och hållet med om. Nu ska vi lämna klimatfrågorna, men egentligen inte, därför de hör ju väldigt intimt samman med frågor om biologisk mångfald. Men vi ska i alla fall gå in och titta lite mer på just frågor kring biologisk mångfald. Och det är ju precis så som du sa, Magnus Ek från Centerpartiet, att det finns många av våra miljömål som vi faktiskt inte uppnår. Och en övergripande fråga, med all respekt för de svårigheter som ni lyfter fram och med stor ödmjukhet inför det
lidande som många människor står i just nu i coronapandemin, så vill vi ändå ställa frågan till er. Vilka satsningar eller åtgärder som både skapar jobb och mer resilienta eller motståndskraftiga ekosystem skulle ni vilja se som en del av återhämtningspolitiken? Och då gör jag så att jag börjar med dig, Magnus Ek, från Centerpartiet. Och du har en minut. Jag skulle önska att jag kunde svara både längre och mer på det här. För det här tror jag är ett perspektiv som vi sällan har, men som kommer också. Alltså gröna jobb har, tror jag, i debatten kommer att betyda väldigt mycket sånt som skapar klimatnytta, och det är inte fel. Det är jättebra med den typen av gröna jobb. Men vi ska också komma ihåg den klassiska gröna jobben, alltså de som faktiskt sköter om vårt landskap, lantbrukare och folk i de gröna näringarna. Och jag tror att det finns också nya typer av gröna jobb som kommer fram här. Ett exempel jag skulle vilja ta upp som skulle kunna vara intressant, eftersom också miljömålsberedningen ska leverera sitt betänkande den 1 december, där vi nu håller på att kolla på havsmiljöfrågorna. Det är ju till exempel frågan om vi kan ha fler företag, fler människor som arbetar med fånggrödor i en marin miljö som både levererar en ekologisk nytta men som självklart också skapar jobb. Och det är någonting som jag upplever finns med i den debatten som jag tror är viktigt och skulle le ganska väl i tiden också ifall vi kan lägga upp på bordet förslaget på bred politisk enhet i december. Det var ett tydligt förslag. Vänder mig ett i alla fall. Jag vänder mig till Joar Forssell. Tack. Och tack för frågan. Jag tycker att det här är en jätteintressant sak. För att vi just nu är vi väldigt upptagna med att med coronakrisen, och vi alla är väldigt inne i det här krisläget, och det är naturligt att det är så. Men klimatkrisen är ju egentligen den stora krisen som vi som människor står inför. Och den kommer ju på flera olika sätt. Ett av de sätten som jag hade velat se att politiken pratar mer om är hur vi kan bygga resiliens, motståndskraft. Och där är ju den biologiska mångfalden extremt viktig. Vi kommer klara klimatförändringarna som tyvärr kommer att ske. Kommer vi klara extremt mycket sämre, kanske inte alls överhuvudtaget, om vi inte också bygger resiliens. Och det tänker jag att vi behöver prioritera när vi gör satsningar från politiken nu för att lyfta oss i corona. Det är också något vi behöver prioritera framåt. För annars kan vi liksom satsa oss ur den här krisen hur mycket som helst, men inte klara nästa, och kanske klara nästa ännu sämre. Det blir ju inte bra. Tack, vi har ju återkomma på en uppföljande fråga, för nu är minuten Parisavtal för detta med. Ja. Vi behöver Parisavtal också för biologisk mångfald. Tack för det. Joar Forssell från Liberalerna. Då vänder jag mig till Maria Gardfjell från Miljöpartiet. Ja, ett Parisavtal för biologisk mångfald är ju Miljöpartiets linje. Och vi vill ju ha ett mer ekosystembaserat både jordbruk, skogsbruk och fiske. Men sen vill vi också göra en satsning på Naturklivet. En ny satsning på 1,5 miljard kronor som ska gå till fler gröna jobb, till satsning på naturnära friluftsområden och naturområden, till mer kollektivtrafik till naturen, till friluftslivets organisationer och till mycket mer. Och den här satsningen tror vi är oerhört viktig. Bara på de år som Miljöpartiet suttit i regeringen så har det blivit en väldigt stor skillnad. Det är nämligen så att 2014 så var det 2,9 kilometer för genomsnittssvensken att ta sig till ett skyddat naturområde. Idag är det 2,1 kilometer. Det har blivit 1000 fler naturskyddade områden med Miljöpartiet i styret. Och det är jag väldigt, väldigt glad över. Och vi måste fortsätta säkerställa skyddet av naturen. Tack för det, Maria Gardfjell från Miljöpartiet. Jag vänder mig till Magnus Manhammar från Socialdemokraterna. Tack så mycket. Jag slutade där Maria, eller jag började där Maria slutade. Fler skyddade områden är väldigt viktigt i det här, och det handlar både om till havs och till på land helt enkelt. För där tycker jag det här som Maria nämnde, att under sen 2014 så har nästan 1000 nya naturreservat inrättats i Sverige, och det är av ungefär 5000 sammanlagt då, så att det är en ökning ungefär 20%, eller 25% för början, 20% av nuvarande då. Det är ju en stor ökning, en snabb ökning, en rekordökning i Sverige. Det där är jätteviktigt. Det andra som jag tycker flera nämner här är att vi behöver ha en ekosystemansats när det handlar om både fysisk planering på sikt, så att vi faktiskt tar in
värdet av de ekosystem som finns när vi bygger ut, men också de ekosystem har satts när vi jobbar på något sätt med naturen, till exempel när det gäller fiske, när det gäller bruk av havsresurser på olika sätt, att vi tänker ekosystembaserat. Det har vi inte gjort hittills, utan nu har det varit free for all i mångt och mycket i naturen, och det är inte så vi kan verka fortsättningsvis. Vi ser det, hur det biologiska mångfald har fått lida de sista 100 åren rejält på grund av detta. Tack för det, Magnus Manhammar från Socialdemokraterna. Då frågar Kjell-Arne Ottosson från Kristdemokraterna vad ditt förslag är. Tack för det. Ja, men det handlar ju om livskraftiga gröna näringar. De spelar ju en avgörande roll i den biologiska mångfalden. Så är det ju. Och dessutom är de med och stärker motståndskraften i kriser. Och nu ser vi att vår självförsörjning är väldigt låg. Därför måste vi ju jobba mer för att få upp vår självförsörjning. Oerhört viktigt. Tyvärr så befinner sig mycket av de gröna näringarna idag på reträtt, vilket är väldigt olyckligt. Vi har en livsmedelsstrategi antagen av en bred majoritet i riksdagen. Den måste det bli mer kött på. Alltså, den är alldeles för vek idag. Den måste verkligen byggas upp. Sen som jag nämnde i kammaren i vår debatt igår, det handlar om att gynna svenskt. Vi ska inte alls sluta äta kött, men vi ska äta svenskt kött. Vi måste få, våra lantbrukare måste få bättre lönsamhet och minska regelkrångel. Sen när det gäller skogen så måste vi ju stärka äganderätten för att folk ska våga och satsa mer i sin skog. Fler flexibla skyddsformer bland annat. Underlätta det här med skötsel av skyddade områden. Sen våtmarker är ju oerhört viktigt. Jag såg något intressant på NRK förra veckan. Att våtmarker som man i Norge har dikat ut, de släpper alltså ut lika mycket CO2 som hela norska bilparken till exempel. Och det här med våtmarker, det är ju någonting som vi ibland diskuterar i miljömålsberedningen och där vi borde kunna kanske nå fram. Kjell-Arne, vi ska återkomma till våtmarkerna alldeles strax faktiskt. Men innan det, Jessica Rosenkrantz från Moderaterna, vad är ditt förslag? Nej, men jag tycker att gröna given som har nämnts ett par gånger nu, det vill säga EUs tillväxtstrategi för ett hållbart och klimatneutralt Europa, lyfter ju bland annat både en strategi för jordbruket, för skogen och för den biologiska mångfalden. Och ambitionen är ju att det här måste gå hand i hand, och det tycker jag är ett bra angreppssätt. Jag tror att väldigt mycket handlar om goda villkor för att bruka jord och skog för att få fram till exempel biobränslen som vi var inne på tidigare, men att göra det på ett hållbart sätt så att vi också värnar den biologiska mångfalden. Så det behöver liksom vara huvudinriktningen, att det här går hand i hand. Sen tror jag, om man tittar till exempel på rödlistan som kom nu senast, så pekar man ju på att vi vet väldigt lite, eller alldeles för lite i varje fall, om våra hav och den marina miljön. Och det tror jag behöver vara ett fokusområde framåt för politiken, och där har Moderaterna gjort ett antal satsningar både på mer forskning men också på till exempel avancerad reningsteknik och så vidare. Så jag tror att överhuvudtaget den marina miljön måste i mycket större utsträckning vara fokus på. Sen tror jag att vi ser kombinationseffekter av både klimatet på den biologiska mångfalden. Här behöver vi till exempel nya växtförädlingstekniker också. Tack för det, Jessica Rosenkrantz. Det är bra att flera av er också påminner om att marina frågor också är biologisk mångfald i väldigt hög grad. Då ska jag lämna ordet till Elin Segerlind för att också på en minut säga hur du tycker att vi ska göra. Nej, jag tycker att det är ju så jätteviktigt att komma ihåg just att för att klara klimatkrisen så måste vi också klara den biologiska mångfalden. Det betyder ju också att vi inte kan fixa klimatkrisen på bekostnad av den biologiska mångfalden och på bekostnad av naturen. Så alla lösningar kan vi inte liksom ohejdat hämta från naturen. Allting kan till exempel inte lösas genom det gröna guldet som vi har i skogen, utan den fyller också en jätteviktig funktion där den står. Så att vi ser ju att ökande satsningar på skydd av natur, då både skog och marina områden såklart, är viktiga och helt avgörande för att vi ska komma vidare med de här frågorna. Tack för det, Elin Segerlind. Jag kan bara då också referera till utvärderingen som Naturvårdsverket har gjort av hur vi ser ut att nå miljömålen. Och där konstaterar man ju, liksom Artdatabanken, att två väldigt viktiga skäl till artutrotningen i Sverige är ohållbart skogsbruk och igenväxning. Och Naturvårdsverket säger att
att fragmentering av skogslandskapet och trakthyggesbruk orsakar stora problem för biologisk mångfald. Och man konstaterar också att områden med rik biologisk mångfald som ängar och betesmarker har minskat och många jordbruksmarker växer igen. Och därför behöver lantbrukare högre kostnadstäckning för att sköta om och restaurera ängs- och betesmarker. Jag skulle vilja bryta av nu. Ni ska få återkomma och kommentera lite mer med några ja- och nej-frågor. Och den första handlar faktiskt om våtmarker. Precis som någon av er var inne på så är våtmarker väldigt viktiga både ur klimatsynpunkt och också ur biologisk mångfaldssynpunkt. Våtmarker lagrar kol, fungerar som vattenrenare, också som en buffert både faktiskt för översvämning och vid torka och är en väldigt viktig habitat för olika typer av arter. Det finns olika typer av stöd i budgeten, statens budget för våtmarker. Men det skulle behövas mer. Och min enkla fråga som ni kan svara ja på, om ni tycker så, genom att räcka upp er hand och visa det i bilden är, tycker ni att stödet till våtmarker behöver öka i budgeten? Jag ser att samtliga partier tycker det. Det var väldigt roligt att höra. Det kommer vi att komma ihåg och påminna er om så småningom. En annan fråga handlar om ekologisk odling. Vi vet att ekologisk odling bidrar till biologisk mångfald. Och i det handlingsprogram som regeringen har beslutat om som är kopplat till livsmedelsstrategin så fanns det tidigare också anslag för stöd till ekologisk odling. Det finns inte nu men det är naturligtvis möjligt för riksdagen att fatta beslut om mera stöd i den budget som läggs i höst. Därför är min fråga som ni på samma sätt kan svara ja på. Ni kan inte svara nej men ni kan visa om ni stöder det. Tycker ni att det i budgeten behöver finnas stöd för ekologisk produktion och konsumtion? Jag ser att Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Socialdemokraterna svarar ja på den här frågan. Och övriga tycker inte det. Det ser ut som att Magnus Ek skulle vilja säga någonting. Och ni har, jag kommer ge er någon liten tid nu att reflektera över alla de här frågorna. Så Magnus Ek har begärt ordet, Maria Gardfjell har begärt ordet. Magnus, du får en kort replik. Och sen även Magnus Manhammar. Men jag kan börja det sista. Jag tycker helt enkelt att vi ska vara försiktiga med att låsa fast oss mycket ekologiskt och konventionellt. Utan det vi från politiken ska göra, det är att faktiskt sätta upp målen och styra mot dem. Alltså vill vi ha mindre övergödning, då ska vi åtgärda som minskar övergödningen, exempelvis. Jag ville också jättegärna komma in tidigare när vi pratade både om den minskade biologiska mångfalden, men också apropå att Magnus, den andra Magnus faktiskt också sa att det är väldigt positivt att andelen reservat ökat. Det är på många sätt bra, men här har vi, tror jag, ett verkligt problem med att när vi bildar reservat så finns inga bindande krav på att du ska ha skötselplaner, inklusive den ekonomiska sidan av skötselplanen. Och det leder till att vi har reservatsbildningar som efter ett tag riskerar att tappa värdet för att man inte har lagt upp de här planerna från början. På samma sätt är det så att vi fastnar väldigt ofta i skogsdiskussionen och vi behöver inte ha den idag, för där tror jag att vi vet precis alla vad de andra partierna tycker. Men biten om den biologiska mångfalden i det övriga jordbrukslandskapet och vilket är marina till viss del, riskerar att komma bort. Och vad det gäller de arter som nu försvinner och hotade för att det finns för lite både beteshävdad mark men framförallt också gamla slåtterhävdade miljöer, där saknar politiken till viss del ett gott svar. Vi är många partier som vill att vi ska bibehålla de betande djuren, det är en jätteviktig sak. Men det slåtterhävdade har vi ingen riktigt bra svar på. Och det enda vettiga svaret vi kan ha där är att vi måste ha folk som brukar marken och som är intresserade av att göra det och faktiskt kan göra det långsiktigt. Det blir bara värre också när vi nu har invasiva arter som lupiner som tränger ut en rad arter från sina livsmiljöer. Tack, Magnus Ek. Jag är ledsen, jag måste avbryta det, men jag måste ge möjlighet för fler att svara. Och Maria Gardfjell från Miljöpartiet vill säga någonting också. Det vore väldigt allvarligt om riksdagen inte avsätter mer pengar till satsningarna på ekologiskt. Det handlar ju om kunskapsstöd, det handlar om marknadsinsatser, det handlar om olika också
främjande åtgärder för det ekologiska. Det är tack vare att vi har en så stor andel ekologiskt jordbruk i Sverige som vi ändå har ganska bra resultat på vissa områden. Både när det gäller hur vi klarar av den biologiska mångfalden i jordbrukslandskapet. Det är ju i det ekologiska jordbruket som vi har flest naturbetesmarker till exempel och mest naturbete. Det är också så att i det ekologiska jordbruket så har vi ju absolut minst antibiotikaanvändning. Det här ger ju ett jättestort resultat för hela Sveriges jordbruk som är positivt. Och jag tror att det finns en missuppfattning om ekologiskt. LRF skrev en rapport för några år sedan som visade att en ökad satsning på ekologiskt jordbruk är också gynnsamt för det konventionella jordbruket som finns i Sverige. Tack för det, Maria Gardfjell. Jag ska säga att Johanna Sandahl kommer strax tillbaka och ställer några frågor från publiken. Men jag såg att Magnus Manhammar från Socialdemokraterna bad om att få ordet tidigare och även Joar Forsell från Liberalerna. Jag lämnar först ordet till dig, Magnus Manhammar. Tack så mycket. Jag ska fatta mig kort. Ekologiskt jordbruk och ekologiskt generellt är någonting som ligger mig och vårt parti väldigt nära hjärtat. Och vi pratar precis om biologisk mångfald och då är det självklart att vi också vill ha ett giftfritt samhälle. Och mer ekologiskt jordbruk är liksom helt centralt i det. Så att det är klart att vi behöver mer ekologiskt jordbruk och det har förstått alla står bakom. Det står även med i livsmedelsstrategin att vi ska ha minst då 30% ekologiskt jordbruk 2030 i Sverige. Så att det bör ju vara minst den ansatsen vi bör ha. Jag blir förfärad och rädd när man ser de studier som kommer från Centraleuropa men som visar just att 80% av, upp mot 80% av de flygande insekterna har försvunnit på 30 år. Det är klart att om vi inte tar det på allvar, då är vi inte seriösa politiker. Det måste vi göra. Och försvinner insekterna så kollapsar även ekosystemet. Så mer ekologiskt, självklart, mycket mer. Tack för det, Magnus Manhammar från Socialdemokraterna. Och medan Joar Forsell från Liberalerna får möjlighet att säga någonting också så kommer Johanna Sandahl smyga upp igen och kommer ställa några frågor från publiken. Men du har ordet, Joar Forsell. Tack så mycket. Och kort bara om båda de här två frågorna. Jag tänker att vi från politiken behöver ju reglera och se till att styra konsumtionen på ett sätt som utan vi inte bara pekar ut så här ekologiskt eller konventionellt, men däremot att vi reglerar bort gifter och så vidare och mycket av det som Magnus är inne på. Sen tänkte jag bara säga kort om detta med återvätning av torvmarker, våtmarker och så vidare, att vi har ju den principiella ingången att vi har satt ett pris på vad ett utsläpp så att säga kostar att släppa ut. Vi har alltså gjort det med koldioxidskatt och så vidare. Då borde man kunna vända på det också att säga om man fångar och binder koldioxid och ett sätt är ju återvätning så borde man också kunna få en peng för det. Det tror jag skulle kunna bli en väldigt kraftfull morot för att få igång så att vi får mer våtmarker där man just binder koldioxid och det blir viktigt både för den biologiska mångfalden och för klimatet. Tack så mycket. Då ska vi se här om, och det finns det några frågor från publiken. En lyder så här. Jessica Rosenkrantz från Moderaterna nämnde biobränslen från skogen. Är det fler som ser det som en lösning? Hur ska vi få biologisk mångfald om vi ska använda den till bränslen? Jag vet att Kjell-Arne Ottosson, du fick ingen fråga i förra vändan så att jag riktar mig till dig först. Tack för det. Ja, om vi använder resterna som vi har idag, alltså inte behöver hugga ner någon ny skog, men använder resterna av avverkningar idag, så kommer vi enligt beräkningar ifrån, nu kommer jag inte ihåg om det är Luleå universitet, tar det med en ny basalt, ett universitet i alla fall i norr, har biobränsle som klarar det svenska flyget. Med det vi redan har idag. Sen så är det ju så att skogen kommer inte att räcka till allt, men här måste vi ju då se till att skogen räcker till det som är absolut viktigast. Så självklart är skogen en viktig del i biobränslet. För att leva i den tron att vi i ett sånt avlångt land som Sverige inte ska behöva flyga, det är ju helt befängt. Däremot så ska vi ha ett flyg som är miljövänligt. I Norge ska de ha elektrifiera allt inrikesflyg 2040. Varför ska inte vi kunna gå samma väg till exempel? Och så får vi hellre ha biobränsle på långdistansflyg. Är någon mer som vill kommentera denna frågan om biobränslen från skogen? Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Det här är ju en väldigt viktig fråga nu att biologiskt mångfaldsarbetet får ett tydligare
blir ett tydligare innehåll i hela de här biostrategierna och biodrivmedelsstrategierna. Och jag tror att det som är absolut viktigast först är att säkerställa att vi har ett effektiviseringsmål på det här området, så att man inte använder för mycket biodrivmedel på fel sätt. Men sen också att vi säkerställer att vi också ställer betydligt högre krav på biologisk mångfald i skogsbruket och säkerställer att vi får igång hyggesfritt skogsbruk och andra typer av metoder som är mer naturvänliga. Tack. Då har jag sett att Jessica från Moderaterna, Elin från Vänsterpartiet och Magnus från Centerpartiet har viftat. Och vi har Joar också från Liberalerna. Jessica. Tack. Men jag tror att det är viktigt att se att biodrivmedel är naturligtvis inte hela lösningen. Jag tror att mycket här och nu så kan vi använda biodrivmedel för inblandning i både bil och flyg. Men jag tror att, som jag nämnde tidigare, på sikt är ju kanske snarare elektrifiering den större lösningen, inte minst för våra vägtransporter. Och man kan ju se då att vi kanske börjar med att blanda in mer biodrivmedel i våra bilar idag för att successivt kanske flytta över den förbrukningen snarare till flygsidan när vi blir mer elektrifierade i våra vägtransporter. Så att det korta svaret är att det krävs flera olika lösningar. Jag tror inte vi ska låsa oss i den ena eller den andra, men då är det också viktigt att vi fortsätter till exempel lägga resurser på mer forskning både på vägsidan och flygsidan för att kunna ställa om. Sen tror jag att det vore bra om regeringspartierna, om man inte tycker att vi ska använda biodrivmedel, då är det ju bättre att säga det, för nu är vi ganska många som väntar både på skärpta krav vad gäller reduktionsplikten på våra bilar, men vi väntar också, som jag sagt tidigare, på krav på inblandning i just flygen, och där finns ju färdiga utredningar som skulle kunna genomföras idag, så att jag förstår inte varför vi väntar. Tack Jessica, då har vi Elin från Vänsterpartiet. Nej, men jag tycker att det är viktigt just att komma ihåg det som sades, alltså att skogen och biodrivmedlet således då kommer inte räcka till allt vi vill att det ska räcka till, så då behöver vi prioritera. Och då är ju frågan, ska vi prioritera flyg mellan Ängelholm och Stockholm eller ska vi prioritera använda det till vägtransporter? Det kan ju vara en sak att vi är ett avlångt land, att man har kvar i en övergångsfas här nu, alltså flyg till Vilhelmina, Arvidsjaur liksom, men det finns ju en mängd flygningar som görs, och också av en väldigt liten del av befolkningen får man inte glömma heller liksom. Så att ska vi ta så här mycket resurser som vi behöver till vår omställning och ge till ett fåtal som tycker att det är bekvämare att flyga än att ta tåget eller köra sin bil, och där tycker jag ju att man kan vara väldigt tveksam till den prioriteringen. Tack så mycket Elin. Magnus Ek, Centerpartiet. Men tack så mycket. Alltså, vi är ju politiskt sett överens om att skogen ska användas för att fasa ut fossila energi och fossila resurser, och det är jag oerhört glad över. Sen är det så att det som jag tror är en riktig fara, det är klart så att det kommer vara en prioritering vart de skogsresurser vi har tillgängliga tar vägen. Men det är också så att vi kan öka uttaget och vi kan öka tillväxten i Sverige. På sikt så tycker jag vi ska fråga oss, varför ska inte fler länder i världen fungera som Sverige, där vi både ökar tillväxten och har världens kanske högsta miljöhänsyn. Tänk om bara delar av det ryska eller kanadensiska innehavet såg ut på ett liknande sätt som det gör i Sverige, istället för att vara trakthyggeskövling på riktigt. Det är också en sån sak som man kan spela med här. Men framför allt så är det livsfarligt ifall vi börjar göra det som jag tror kommer i all välmening från till exempel Maria Gardfjell, när vi säger att vi måste se till att det används på det smartaste sättet. För risken är att vi fastnar i den fruktlösa diskussionen vi har haft i decennier i Bryssel om politiskt styrka skadanvändning, och att vi genom att sätta de här reglerna tycker att vi gör bra saker från politiken, men där riskerar vi också att styra Tack. Bort från innovationerna som ligger framför oss. Så mycket, branschen. Magnus. Nu kommer jag ge ordet till Joar och sen får Maria, eftersom du fick en liten puff där, få säga någonting väldigt kort. Sen kommer jag lämna över till Karin som ska tacka för detta seminarium. Joar, en snabb kommentar och sen över till Maria. Tack så mycket. Nej, men det är klart att vi kommer behöva flyga mindre, och jag tänker att corona nu har vi visat att det går att flyga mindre, och ha till exempel den här typen av möten, så att alla flyger i Stockholm har en panel. Men vi är ett litet land i norr, vi är ganska avlångt, vi är ganska små, vi behöver vara öppna för världen och vi kommer behöva flyga. Då blir det ju viktigt att dels att vi får igång elektrifieringen ordentligt. Det kommer också bli viktigt att våra lösningar som vi gör här går att exportera till övriga världen. Att det inte bara är så att vi har lokala lösningar som funkar i Sverige, utan de måste kunna användas på större skala ute i världen.
Och då tror jag att det kanske blir ännu viktigare med att fokusera på elektrifieringen, eftersom det är den lösningen som går att skala upp och använda överallt. Tack så mycket. Jag tror på mer inblandning och ett mer hållbart skogsbruk. Och för att hålla mig kort, så ganska likt det som MP sa tidigare, men med lite mer ägande. Tack så mycket. Nu väldigt kort, Maria, och sen ska vi tacka för detta. Nej, men det är ju tråkigt att Centerpartiet har den inställningen. Vi måste se till att säkerställa skyddet av den biologiska mångfalden. Då behövs det mer skydd av naturskogar, mer skydd av gammelskogar. Vi behöver säkerställa också att ersättningarna till de skogsbrukare blir bättre. Och vi behöver framförallt också se till att vi har en tydlig idé i det svenska skogsbruket om att biologisk mångfald är minst lika viktig fråga som klimatfrågorna. Tack så mycket. Ja, och jag vill också tacka, jag vill tacka alla er som har lyssnat, och jag vill tacka alla panelister för er tålamod med vårt avbrytande. Det är mycket som ska sägas på kort tid när vi ska prata om hur återhämtningen från coronakrisen också ska kunna bidra till att lösa klimatkrisen och krisen kring den biologiska mångfalden. Och jag tror att vi alla är överens om att det är önskvärt att inte åtgärder för att lösa en kris bidrar till att öka problemen med andra kriserna, och att vi behöver bygga ett samhälle som är motståndskraftigt mot nya kriser. Vi kommer att följa de här frågorna nära, och vi har pratat om att det handlar om att gå från ord till handling. En sån handling kommer givetvis vara budgetförhandlingarna framåt hösten, som vi alla kommer att följa mycket noga. Och vi kommer att följa politiken väldigt nära, och vi vet att det finns en god strävan mot ett hållbart samhälle som är mindre sårbart för nya kriser. Må det vara klimatkris, kris kring den biologiska mångfalden eller nya pandemier. Tack så jättemycket för alla som har lyssnat, och ett stort tack till er från panelen. Hej då!